Jag har upptäckt stora nyheter. Ett sjukhus sprängdes häromdagen rakt upp i luften. Ja, alla på sjukhuset dog förutom en kvinna som jobbade i receptionen. Här får ni se hur det gick. Där dog hon med. Hej igen. Jag vill visa er att kronprinsessan Victoria och prins Daniel faktiskt har skilt sig. Här kommer det. Varför blir det tekniska problem varje gång? Det är så jobbigt! Varför blir det hela tiden? Är du far? Är du... Jo, jag är från Skåne, fattar det! Tekniska problem så att man gapskrattar. Det är jättekonstigt! Tyst, mamma! Och nu får ni se det! Du... För att du skulle köpa en hingst åt mig, men du köpte ett sto, så skilj mig. Okej då! Anna, du får lite luft där uppe. Varför blev det tekniska problem hela tiden? Värsta kossan. Jag vet inte varför jag ser så. Men nu kör vi. Nu får ni se en annan prinsessa. Emily har världens vackraste röst. När du gifte dig med prins Daniel. Ja du, det kändes som en dröm när jag och prins Daniel gifte oss. Jag måste gå på toa. Hallå, hallå, är det någon som hör mig? Så kan det gå. Det var nog allt, tror jag. Ja, det var allt allihopa. Vi ses igen någon annan gång. Vi ses! Hej då!